Välkomna tillbaka. Och här står Håkan med traktorn. God morgon, välkommen hit. Tack så mycket. Eller välkommen hit. Tack för att vi får komma hit till Öland istället. Vi vänder på det. Ja. Det är nu det skördas. Det är inte bara skördefest, utan det är verkligen skörd just nu. Nu skördar vi bruna bönorna här på Öland. Mm. Det brukar ta en 14 dagar, 3 veckor ungefär att skörda då. Men jag fick höra av Tommy här, vilket jag inte visste, att det är inte den här typen av bönor, alltså färska bönor som man kokar, eller som vi använder i alla fall. Kan man göra bruna bönor på färska bönor? Ja, och det är enda skillnaden är att du behöver inte ha dem ligga i blöt så länge. Nej. De är ju mer mjuka och högre vattenhalt. Har du lagat färska bruna bönor någon gång? Nej, aldrig faktiskt. Nej, aldrig. Så jag tänkte att jag skulle försöka tigga till med lite bruna bönor så att testa att göra det. Du har en hel säck här. Men det här är, kan man kalla det här Ölands guld? Ja, det kan man göra för tillfället i alla fall, för det är bra pris på bönorna. Vad får du för en? Ja, vi får 7 kronor av kontorna. Ja. Men varför växer det bara här på Öland, bruna bönor? Ja, det är ju pH-värdet är ju ganska högt här på Öland och trivs bönorna. Och sen är det ju relativt topp värdelek när vi ska skörda och det. Så det fungerar ju, blir det blött så är det svårt att få dem tröskade och torra och fina. Vi hade en annan bönodlare som skulle komma denna morgon, men hans maskin gick sönder för han jobbat hela natten. Jobbar ja. Du så också nu? På? Ja, och det blir tidiga morgnar och sena kvällar. Gillar du bruna bönor? Ja, och jag tycker om bruna bönor och fläsk. Ja. Och du twistade här idag, Tommy, eller hur? Ja, man ser, här tog jag den skinksteken väldigt snabbt så där bara. Jättevarm panna. Och sen har jag gjort en sallad egentligen som är sötsyrlig men med lite hetta från färsk ingefära som egentligen inte är kanske stark, men den har en väl tydlig smak då, som känns lite som hetta, ingefärshetta brukar jag kalla. Den hettan behöver vi denna morgon, det är rätt kallt måste jag säga. Ja, lite kyligt. Eller lite friskt. Och Jens, vi hade ju besök av Frank denna morgon från Kalmar. Exakt, Frank från Änga kvartersbryggeri var här. Och jag menar, är det bruna bönor och fläsk, då måste man ju dricka öl såklart. Eller hur? Och även om det inte finns här på Öland så på andra sidan bron bara i Kalmar så har de sitt lilla bryggeri där de håller på i ett år. Ett litet bryggeri. Det är så litet. Vi var där igår, det var hur litet som helst. Ja, och fantastiskt härligt. Så att lite god öl så här på skördedagen. Ja, vad härligt. Ska vi... Ja, hugg in. Ja, varsågoda. Till dig. Klarar du av det här på en... Ja, nu blev det mycket. Nu blev det körigt. Ställ undan, du får prioritera. Vi får prioritera, som sagt. Nej, varsågod. Men du Jens, öl. Öl som öl, eller det, här har vi... Frank... Nej, naturligtvis inte. Ett gäng olika. Alltså, och det är det som är så roligt nu, att det börjar dyka upp såna här små mikrobryggerier i Sverige. Och jag ska inte säga att litet alltid är bäst, men litet är mycket kärlek. Och när vi var där och träffade dem så förstår man att de lägger ner liksom massor med tid och hantverk i att göra det. Och då får man också väldigt många olika smaker. Så här, de gör ju lager, men de gör också bitters och de gör dubbelbock med hög alkohol allt. Och på olika såna här maltsorter då, chokladmalt och pilsnermalt och... Och så humle naturligtvis. Mm. Så att, det tycker jag är superroligt. Och jag uppmanar verkligen folk att liksom, inte slentrianmässigt bara ta den där, inte vet jag, tyska exportölen på Systembolaget. Utan botanisera bland alla de här nya svenska bryggerierna som har dykt upp. Det finns otroligt mycket god öl och unika smaker att plocka fram. Hur mycket italiensk mat äter du hemma? Eller föredrar du svensk mat? Jag föredrar svensk mat. Ja, du gör det. Mm. Vad tycker du om det här då? Nu är man ju här på Strandhotell och konfererar Matlandet Sverige. Hur sätter vi Sverige på den här matkartan, europeiska matkartan? Är svensk mat bortglömd, tror du? Eller tycker du? Jag har ju svårt att säga det, för jag äter ju svensk mat varje dag. Så jag äter ju inte något annat, men... Jag tror man vill ju ha in mycket tacos och sådana här grejer i skolan och det, så det, då glömmer de ju den svenska maten. Mm. Precis. Den stora grejen tror jag är att alltså på landsbygden tror jag fortfarande är vanligare egentligen att man äter mera alltså svensk husmanskost på ett annat sätt om man tar sig tiden. Liksom, och jag tror att mycket av de internationella influenserna finns mycket i storstadsfenomenen liksom, egentligen. Mm. Men sen så man kan äta bruna bönor som vi gör nu. Alltså med det här sättet, var jättegott. Det var väldigt det annorlunda. Det blir på ett väldigt annat sätt. Fint. Och jag menar, man kan använda våra råvaror och sen så kan man ta in liksom kryddningar och andra sätt att laga maten på som gör att det blir kanske lite lättare och lite annorlunda. Men det är fortfarande bruna bönor och fläsk, fast något helt annat. Men när du skördar de här, vad gör du med den här maskinen? Den tröskar jag bönorna med. Så hur går det till? Hur ser processen ut med skörd? Ja, man börjar ju tidigt på morgonen då när det är fuktigt i luften och lossar dem och räfsar dem och lägger dem i sträng då. Och sen ska du ju torka baljorna då, man ser ju, de här får ju inte spricka när man lossar och räfsar dem då, utan
Sen på dagen så ska det ju bli varmt och soligt så de blir torra och spricker när man tröskar dem då. Just det. Så därför är det viktigt att jobba på natten då, eller ja, när det är fuktigt? Då och... får man ju jobba på natten så att säga, eller så länge det är dag i bönorna. Men skörden, det är nu bara den här veckan eller några veckor? Det är, ja, det är 3 veckor ungefär man skördar bönorna. Mm. Men det är det här vi pratar om, historierna. Alltså när man sitter där och äter sina bruna bönor, hur många tänker på liksom, vad ligger bakom det här? Vem har varit uppe på natten? Mm. Hur är det gjort? Hur ser det ut liksom? Mm. Och då blir det liksom, upplevelsen av att äta bruna bönor blir ju annorlunda när man vet det. Ja, det gör det. Mm. Det är ju inga, barn vill ju gärna inte äta bruna bönor. I normala fall så att säga. Men det här visar de traktorn så kommer de vilja börja äta bruna bönor. Ja, det blir ju lite så. Har de sett den så tycker de det är häftigt va. Imorgon ska vi äta kroppkakor, gillar du det? Ja, det är gott. Eller hur? Ninnis kroppkakebod är det som gäller imorgon. Redig mat. Redig mat. Ja, det blir redig mat. Ja, det blir fantastiskt. Ja, det blir fantastiskt. Hoppas ni är med oss imorgon här från Öland. Vi är här hela veckan med Mitt Kök Sverigeresan. Tack så mycket för idag. Tack ska ni ha. Tack. Tack. Skål och tack. Tack. Skål. Jag är nyfiken.